Ja, tjena passa, tjena någon. Ja, välkomna ska just du där och vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag, som ni ser framför på skärmen, så ska vi köra lite CSGO idag. Idag är det CSGO, så dra en fet like på videon om du ser mer CSGO. Min CSGO fans där ute, it's time to go back to CSGO. Och idag henne ska just du där få vara med och spela till CSGO. Det är så att jag har lagt upp en liten story på Snapchat och Instagram, och ni ska välja liksom vilka vapen jag kommer köra med i det här gamet. Så dra en fet like nu, och då har också kommentarerna för om du känner för er, do it right now. Och glöm inte bort att checka min musmatta och min X-Gamer-dryck som är länkad i beskrivningen. Kör vi det? Nu går vi in och kör vi. Let's go! Let's go! We found a match. Så jag kommer förmodligen förstöra för många i det här gamet. Jag kommer förmodligen förstöra det här gamet för dem. Det är ni som bestämmer. Jag tycker den här idén är ganska rolig ändå. Liksom, ni får med, jag får också ha något roligt liksom att göra. Så det blir liksom en twist på det här, så att ni också får med en video helt enkelt. Right, så vi kör alldeles strax här nu. Så första rundan kommer jag förmodligen köra pistol. För det är någon stycken som har kommenterat pistol här. Det första vapnet vi kommer köra med, det är P250. Så, det var första vapnet som folk gav mig. Right guys, let's go. Och inga skins fortfarande, det suger, okej. Okay. Jag har det här då. Jag har min P250 skinnet. Oh my god, am I inside alone? Hello? You're inside? Alltså va? Vad gör mina mates? Jag är inne ensam, eller? Varför är jag inne ensam för? I was alone inside. Okej, nästa vapen. The next gun. Deagle. Deagle. Det är ingen bra köp annan rundan, jag vet. Jag förstör för de här kanske för mycket. Men vi kanske vinner ändå. I don't know. Oj. Lät ingenting, hörde. Where is it? Raptors. Nice, let's go guys. Well played. Okej, nästa vapen. Ska vi köra SUS? Nej, det får du. Oh, nej, vänta. SSG, okej, okay, SSG. Det är scouten. Men välj en SUS. Hallå, vad gör ni? I can hold you have AP, never mind. I can hold the ramp by myself. Ramp. Need help. Yes! Yes! All right. The camera is on right now. Jag glömde och spränga kameran. Det är sånt som händer, men det gör ingenting. Nu är vi on. We are on duty. Så. SSG'n alltså. Och om inte jag har råd med något vapen, då måste jag typ köra något annat vapen. Men jag kommer försöka göra så att jag kommer köra med de här vapnena. Eller så borde jag köra med de här vapnena som tills jag dör. He's on the roof. He's lobby. P90 var den som ville att jag ska köra med. Nej. I'm lobby. He's dead. Bomb is lobby. Den här uppe. Let's go. Nej, he's on the roof. Det är jäddan alltså. Eller det är pumpen. Finns det en pump här? Tactical shotgun. Då är den här alltså. Anta att det är den här. Novan. Jag pangar på bra ändå. Nu tänker jag in alltså. Det var bra att vi började se det då. För att man får lite mer confidence. Bara yeah boy. Aha. He's in a window. No window. Yeah, nice. Let's go. Nu så vi kör AWP en gång, för det är inte många som har skrivit AWP här. Och AK kan inte köra, för då det är liksom det är. Let's just scar. We just scar. Vi kör skaren. Det är inte många som har skrivit negativ också. Vi kommer köra den också. Det är asrolig challenge då. Det är ingen challenge, det är liksom bara en rolig grej liksom. Oh my god, ah! Jag är inside blue. Jävlar rädd jag blev. Wow, he hexed me through the wall. Then he killed you. Ah, nice try. Okej, okay, ska vi köra neggen nu då? Eller hur mycket kostar neggen? Hur mycket pengar har jag? 1-4. Då får jag köra P250 eller någonting då. Oh nice, thanks man. I'm making a challenge, thanks. Nice. Ooh, you're going crazy, man.
He's dead, he's dead. Good job guys. Jag borde köra med vapen tills jag dör typ. Ska jag göra så istället? Annars måste jag köpa vapen hela tiden. Annars kommer jag dö. Annars kommer jag inte ha något vapen. I can drop. Oh my god, he peaked me. Ska jag negga igen eller? Men det kostar ens negga, den är dyr eller billig? Billig. Man går ju som en jävla snigel när man har negga, men alltså. Fan, jag har mobilen där för jag kan inte se hemma då. Oh my god. Ah! Are you going inside? They are outside. Holding down. I think it's B. Never mind. Nice, good job. Okay, if we keep going with the Negev. Because why not? Jag känner att byter vi vapen varje runda så blir det svårt att köra. This gun is crazy, man. Jag kommer köra med vapen tills jag dör. Det är liksom det bästa challenge. Eller det kanske det blir så dyrt annars. Ja. Det här är ju beast. Varför kör jag ingen med det här lite vapen? Liksom? Can you heal me? Just kidding. Close ramp, I think. I'm gonna take control. Yeah, they are down, they are down. Jag gick bara ut och sköt. Jag vet inte fan vad jag gjorde där. Where money? You can guess the girl. Oh my god, tokvit. Oh, what? Vad hände där? That was crazy, man. You got him. Vad är det som händer? Okej, okay, nästa vapen. Ska vi köra med... Jag har inte fått M4 än alltså. Bara AK. SSG, nej det finns inte heller här. Scout. AWP, vi kör AWP. Eller alla kör AWP. Vi kör Deagle igen. Och de kan köpa AWP. Är det inside? Det var ingen som gick in alltså. Fan! Okej, okay, vi hittar ett vapen nu på en gång. Som vi ska köra med. Ta den där. Se, LMG, SUS, AWP, MAC 10, jag kan inte köra den nu. Drumgun, det finns ingen drumgun. SCAR, fiskespalten. Man fattar att folk inte spelar CSGO när de skriver såna saker. 5-7 kan jag köra med. 5-7. Sen blir det T-sidan, då måste vi... Bomb is here. Oj, jag får inte använda det där. Bomb is here, let's hold there. And you can hold behind. Oh my gosh, jag var chocka. Last one is a ramp. Nice. Well done, my friend. Let's go, boys and girls. En av 15-9. Okej, nästa vapen. Vad kör vi nu? Mitt batteri är på dörr också. 3% bara. Vi kör någon SMG. Det står någon SMG stod det. Vi kör med den här då. Som fan. Oh my god, one is inside. Oh my god. One is outside T-spawn. Do it. Nice. Bomb is lobby. Vi smattar på här alltså. Vi pangar på här alltså. Good job my friends. Good job. Okej, okay, sista rundan. Ska vi köra SUS då? Jag borde egentligen få ett reservvapen ändå. Vi kör med SUSen. Köpte jag Susan? Ja, det. Och så kör vi kör med 5-7, så blir det lite svårare. Känner jag. Oh, outside! Det var outside! Holy shit, de är redan ute alltså. Nej, han är inte användaren, men vi kom 10-5 i alla fall. Det blir helt okej för våra CT, eller? Det är ganska normalt. Good half, my friend. Okej, första rundan. Det är någon som skriver Deagle här. Okej, Deagle. Doigle, nu kör vi. One is coming vent, I think. Oh, va? Jag hörde han inte ens. I didn't hear him. I thought it was under me. What the fuck? I'm sorry, man. Well applaud. Jag förlorade också en spelare. Oof. Oh my god.
He's a machine, man. I look for a machine. When is he to spawn? Or, like... You want to bort that there's a bot. So, en of them rushes, I'm trying to get. You can jump up there on the yellow. Behind you, behind you, behind you, behind you. Oh my god. Ah, nice try, guys. Nice try. No problem. Nu vinner vi. Nu vinner vi. Nästa vapen. Vi kör Novan eller? Vi kör Novan. Vi kör Novan. Vi kör Novan. Vi förstör det här gamen. Let's go. I can't do it. I can't do it, my friend. I'm down. Should I plant? I got the plant. We got the money. We got the money. No problem. No need to hurry. Oh nice. Vi handlar ju fan ner det. Vi vinner rundan alltså. Vi vinner rundan. No, we got the plant. That's good, that's good. Nu kör vi AK, för folk har skrivit AK hur mycket som helst. Så nu kör vi en vanlig, helt vanlig, helig AK. Ah, AVP outside. Alltså, vad fan att de har AVP ute. Vad tråkigt. Nej. Jag får carry henne. Alltså, det är jättemånga som har skrivit AK. Ska vi köra en SUS, eller? Ska vi köra en SUS? Och efter SUS då får jag använda det vapen jag får upp. Det borde jag få göra ändå. Let's go eco, guys. Så, hur kan Susan liksom slå ner den? Kliven väger mer än Susan. I'm holding in here. Nej, jag tror att... Did you not shoot? Did you hear the... Zip sound? I shot him. Zip. Jag tar fraggar och ni får bestämma vapen. Det är ändå sjukt ändå. Is dead outside? AP is dead. He's under CV with the out sniper. Like, I don't know what it's called. He's up CV, but not. One is probably coming ramp. Yeah, one was ramp. Alltså, just jävla. Jag läser deras tankar. Can I have the gun? Nice. De sa att jag får använda skaren. Det är skitmånga som har skrivit skaren. Jag får använda den. Ooh, you're popping off, man. Oh, he's coming behind you. Behind you. He's slow. No, he was. No, not a problem. No problem. Oh, have no defuse kit. Let's go. Oh, he killed himself. Okej, okay, nu kör vi. Alltså, det är så många som skriver AK, det är sjukt alltså. Men ska vi köra en annan vapen? Ska kolla här. Revolver har jag tyvärr inte. Vi kör AK igen. Det är jättemånga som skriver AK, så jag får använda AK om man vill. Okej. Okay. Shout out secret. What happened to you, man? You're popping off. He's crazy. He's so crazy, man. Yeah, yes camp. Where did you plant? I can drop the AP. Vi kan köpa. Ska vi köra negev igen? För det är många som har skrivit negev här alltså. Eagle. Sus. Mac 10 måste vi köra med. Nu så kör vi. Oh, he's under CV. Oh, bot kill me! The bot killed me! No! But the bot is crazy, man! No! He's low. He's low up there. He's low. No, guys. Nej. Okej. Okay. Va? Vad är han? Jaha, han är ovanför mig. When is over you guys? Vi borde typ bara rusha. Let's rush door. Fast, next round. Let's go eco and rush door. Yes, rush door. Go down. Oh my god. He took over the bot and killed me. We got the plant. That's good. One is inside. Nice. That's one is inside, I think. Or? Yeah, he's went. Nice, guys. No, nice. Carry on. Nej, han har gått om mig. Oh my god, he got the fucking out sniper again. Wow. Don't go ramp. Don't go ramp. Oh my god. Hey, vi drar ut på det här. I'm down. Planting. One is ramp. Shit, come in single. Oh, no! No, I'm sorry, dude.
Nice! Vi vann! Let's go! Let's go! Let's go! Äntligen vann vi! God made them, sorry dude. Well fun at least, right? Right hörni, då är videon slut. Hoppas med att klina den här videon. Glöm inte bort att vill ni ha med CSGO, dra en fet like på videon. Och droppa också en kommentar på vad vi kan göra med CSGO, Hellcase, whatever. Kommentera det och kommentera också gärna om ni har kollat igenom hela den här videon, okej? Okay? Do it right now. Så hörs vi och ses i nästa video. Ha det bra nu.